jävla trams. Jävla trams. Okej, okej, men nu ska vi testa här. Ja, vi behövde inte trycka på den då. Nu ska vi se om det där vapnet är tillräckligt snabbt att använda. Jag måste levela upp det lite bara. Strength and ornament. Den där då. Det är den. Kan ju equippa den så den är lättare att hitta då. Den. Jag hoppas att jag kan. Jaha, okej. Okay. Sombre Ancient Dragon Smitting Stone. Så undrar du vad som krävdes för den? Ja, nu blev det maxlav där. Ska vi se. Compare R3. Båda är ju, om man säger, int scaling och strength. Jag har inte lagt någonting på strength. Men den här gör 325 max. Men varför jag var nyfiken på den här var för, ska vi se. Nej. Är det nu man ska? Så. But the story reduces casting time of all sorceries but consumes additional FP. Det är okej. Okay. Alltså FP kan vi skaffa mer att levela upp. Och så är det som det är. Men att få ner casttiden på en spells, en sorcery, är rätt bra. Tänker jag. Och därför vill jag testa det här vapnet. Inbyggda abilities. Oj, nej, du tog bort den. Den har inga passive effects. Den här hade boost glint-based sorcery som jag var nyfiken på också. Eftersom det är glint-blade sorcery som jag använder, om man säger så. Absolut samma. Nu är gjort det gjort. Nu ska vi se här, testa hur det känns när vi väl är här då. Hade vi inte troll att testa på? Vad vi ser mycket mer FP den använder. Alltså, det är svårt att säga, det är nästan det här man måste. Fick inte direkt någon känsla över att det var så himla mycket snabbare. Om den använder mer FP, då behöver vi ha mer flaskor åt det hållet. Ni dog på en gång förra gången. Ja. Om ni körde det fullt. Du var ju starkare. Vi får levela upp mer FP här framöver då. Där var den. Här då. Here we go again. Men det är nu vi ska se om vi kastar. För förut när jag rollade och kastade, då hann han skjuta precis innan. Nu hoppas jag att jag hinner
Det jag tänkte på att nu hinner jag få iväg min innan jag blir träffad där. Jag ska se. Slaget lockar på rätt här. Ja, det fick jag också. Den är lite snabbare alltså. Ja, vi vet ju vad som funkade förra gången, så det är ju bara... Det är som här, i sån här lägen, är då jag använder min Wondrous Physic bara för att... Level up. Jag vet inte om den... om den är lite snabbare om man använder mer FP, det... Ska vi se. Det är jobbigt sådär när man inte ser, när man vet att det är typ ett stup i närheten. Ja, det är väl bara rusa. Det är den här metoden jag har nu, det är att fista ner den. Hur lätt som helst egentligen. Pom, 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 pom. Det verkar inte vara någon lurigt mer än att de där exploderar. Det var jävligt lurigt. Till Grace, det var ju väldigt snällt. Klipper vi de här jävla konkelbären sen. Oho, det var inte riktigt meningen. Jag ville bara verkligen kolla. Där går det att springa åt det hållet. Det måste vi utforska här. Hade kunnat ha varit nästan lite lurigt där. Här fanns det loot där, va? Room with a view. Jag tror inte det finns någonting mer. Kändes inte som att det var något sånt. Då har vi två vägar. Oh, knark. Oj, jävla. Ja. Jag tänkte jag var lite fiffig. Sucker! Luhu! Så här! Kommer någon mer? Jag hörde dig. Oh shit. Jag trodde jag hade så här riktigt här till. Kasta! Han bara flög förbi. Han bara yes.
Okej. Okay. Tror vi på en backstab bara. Jag brukar ofta sitta och försöka mig på det, men... Du förtjänar det, för du kastar massa jävla eldgrejer på mig. Då ja. Ring. Eller? Nej, de lever visst. De landar väl visst på plattformen nedanför och överlever eller något sånt där jävla skittramp. Så jag fick inga runes för honom. Oh no. Ja. Skönt att det finns en grace precis här. Han verkar vara blind åt vilket håll jag är. Det var ju jätteskönt. Han bara, var är du? Jag ser dig inte, men jag vet att du är här. Bye bye. Sayonara. 3000 för den där stora blobben. Nu kommer hans armé här. Okej. Ja, nu kom... Det var det här. Nu kommer hans jävla babyarmé. Jag tänkte säga fan om jag dör nu. Oh shit. It's a trap. Okej. Alltså vissa saker. Multilane Ring of Light. Vissa saker är ju easy mode när det kommer till att vara sorcerer där. Fan alltså. Nu i och för sig, hade jag haft tvåans vapen, hade jag haft ett vapen där så hade jag kunnat gjort en hel del damage på honom också genom att gå attack där på honom om man säger så. Vart leder det här då? Vi har en väg ner. Och så en väg leder den här upp. Upp och iväg. Lillys här. Yep. Nectar Blood Virgin. Har vi en till Grace? Spännande. Fan, är det värsta ritualmötet här? All hail praise Mr. Smuts who's attending this meeting in our presence. He will commute. Ja, det är klart och tydligt att det är typ en bossfight här. Det är så himla typ tydligt på något sätt. Och därför åker vi tillbaka dit och beger oss neråt istället. Innan vi ger oss i kast med en bossfight. Nu vet inte jag att det är det. Jag spekulerar. Vi har inte till en level här. Vi ska neråt där då. Hade jag tänkt. Och varför jag gör så här är för att det är mycket, om man kör bossfight, då är det mycket lättare att glömma bort vad man har varit och inte varit i grottor. Som här till exempel, där står ni. Tror ni att ni ska kasta massa äckliga saker på mig?
jävla räckvidd du hade då. Jag tänkte att nu ska jag skjuta en pilbåge på dig, men nej, nej. Jag vet inte om jag behöver ha dem där, men vi tar ett varv till och plockar upp dem. Oh shit, god precision har de också. Stannar vi här och får tanke på. Kom de bakom här också? Okej, nu. De är förlåtna. Vi springer närmare. Okej. Han valde att bryta levels. Kan se ner dig också, så. Okej, okej, nu ser jag. Man bara kom runt och så kommer man upp in här till blobben. Okej. Jag hoppas inte han spånar tillbaka. Nej, skönt. Det är 20 000, men det är ändå typ 60 000 till för att gå upp i level, så att vi antar att det är bossfight. Fram med Engvall. Han får tanka. Monsterarena i sånt fall. Grant me the courage to fly to your feet, my dearest. Ventrina. Är det bara, är den här klassiska en till? Likely jump attack. Up but hole. Ja, det är väl... I believe in you. Hur mjuk som helst i knäna. All the more dragon. Okej. Då kör vi. Oha. Oha. Hatar. Bossar som har fler multi. Engvall, ta aggro. Jävla delay på den här attacken. Så långt ifrån. Nu! Jag antar att jag skulle kanske potentiellt toppa där. Jag
Okej. Okay. Nu vill vi bara överleva här. Nej då! Jag trodde Engvall hade aggro. Skitknark. Okej. Okay. Jag var nästan att jag tog honom, så det här var ingen omöjlig boss i alla fall. Jag trodde Engvall hade aggron där och därför jag släppte fokus lite. Ah, skitsamma. Så nära. Ska inte ta någonting på första försöket. Det var nära. Jag trodde Engvall hade aggron och därför började jag fundera på när jag skulle attackera. Helt plötsligt så var det inte Engvall som hade aggron, utan det var... Han... När han hoppar av hästen där, det var jävla vad... En otrevlig... Bra med Engvall på en gång. Ska vi bara försöka hitta våra... Ja. Det är ungefär så här jag trodde att det skulle gå första gången. Och nu tänkte jag, nu är det inte alls så svår. Jag var ju så nära. Så kommer man ner och bara, okej. Okay. Fastnar i värsta attack. Okej. Okej, okay. I see what you did there. Kan ju göra så här. Nej. Bort dem där. Slipper jag bläddra lika mycket. Nej, jag kommer ta nu. Eller snart. Fan. Jag tror att den här kommer... Jag prövar den där... Forn, sen är ju rätt effektiv också. Om man har tid och får tid till att kasta den, om man säger så. Alltså man fastnar i... Alltså... Okej, fokus nu. Nu. Han kör alltid, alltså varje gång man kommer ner i, då kommer man bara öppna med den där attacken. Det är så det. Han rider fram, han hoppar av hästen. Man tar avstånd. Man skjuter kanske en eller två där i början. Och sen är det bara dodge, run away, survive. Hans spinattacker och hästen. That's it. Inte försöka på något sätt vara aggro. Men det är också lite så här typiskt bossfight på från Software. Man är så här, första gången man kommer till en boss, då är det så här, okej, okay, jag var hyfsat nära. Alla andra försök efteråt tills man klarar den typ sämre. Springer jag iväg här. Jag försökte. Engvall tar aggro. Det är därför jag har det på fighten. Ja, nu kör vi. Den är lite långsam bara, okej. Okay. Den gör rätt bra damage, men lite långsam. Nu testar jag här. Engvall! För fan, Engvall! Bäst att säga också så här. Det kanske finns bättre Ashes, men Engvall och jag, vi har hängt ihop sedan början av Elden Ring. Engvall och jag. Han är lite långsam, han är lite efter ibland. Ibland är han MVP. Alla dagar i veckan. Ja, då vet vi om att den där, den skiter vi.
Okej, okay, måndag. Hoppas du hade sköna veckors semester då, Alexander. Att det ändå har varit helt okej att vara ledig. Här då, toppar den lite tidigt. Dubbel heap. Och en flaska till. Vad är han nu? Jävla skit. Okej, okay, är det nu vi ska hoppa va? Den där åkte jag ju dit som fan på förra gången. Ja. Ah, sorry. Jag har haft semester. Det här är min fjärde vecka. Jag har en vecka till. Fan, jag trodde att jag skulle kunna ta honom på något försök till bara. Så att jag har semester den här veckan och även nästa vecka. Haft då 3 veckor innan. Vecka 1 var ju föräldraledigt då. Och sen har jag haft 2 veckors semester och nu är vi inne på min 3:e veckas semester. Så det är ganska skönt. Och sen har vi en lång höst framför oss innan det kommer en liten julledighet där då. Så jag måste hitta någon dag möjlighet att kunna vara lite ledig där känner jag. Nu ska vi se. Nu gjorde han upp. Nu gjorde han den. Okej. Okay. Jag fastnar i varenda jävla snurrattack och hästattack där. Jävla input reader. Åh, du fick Engvall aggro. Boom, shakalaka. Beefcake. Jag ska aktivera beefcake bara för det. Ja, ah, så funkar den inte nu bara för det. Det var som fan. Ja, ah, vad fint, fint. Det var nice, det var nice. Brukar kunna vara så att vi behöver göra så. Då tar vi upp ett fönster. Så. Vi prövar nu. Jag vill ha fram min beefcake. Ah, det verkar inte vilja funka nu. Ah, ja, det var ju strunt tråkigt. Remembrance of put. Dressens. Ja, vad skönt. Orsaken till att den här gången gick mycket bättre var för att RNG var på min sida. När jag startade fighten så hoppade han inte av hästen på en gång. Gjorde sina snurrattacker som hästen kom vid sidan sen och attackerade. Han gjorde inte det den här gången och det skapade mig utrymme till att klara den här då liksom. Om man säger så. Skulle jag vilja säga. Det var liksom det som föll till min fördel om jag säger så. Ja, vi har också en magiker. Jag har sett att många... Det här roliga är ju också att... Jag har sett att många kör magiker. Kör ju en stav i vänster hand. Eftersom där kan man använda L1 attackera så här.
Och sen har ju de typ så att om vi säger så här, man de brukar springa runt, vad jag har sett många magiker här, när jag ser i det här spelet springer runt typ så här. Så här då, så att man kan använda den snabbt utan att behöva byta och sen kasta magi. Det är kanske jätteeffektivt. Men då har jag ingen fackla. Och facklan och jag, vi har varit med ett tag, om man säger så. Jag kanske ska pröva så där. Mind, mer FP behöver jag. Nu är vi i en friendzone här.